Hej, jag vill passa på att tipsa om att det nu går att anmäla sig till vårt liberala riksmöte som äger rum i Västerås den 9-10 mars. Vi har ett spännande program med bland annat naturligtvis vår partiledare Jan Björklund, men också vår EU-kommissionär Cecilia Malmström, våra ministrar och andra gäster. Jag hoppas att ni tar möjligheten att komma och träffa andra folkpartister från hela landet, att vi kan gå på och få bra information och gå på bra seminarier och lära oss mer inför valåret som närmar sig med stormsteg. Jag vill passa på att också önska er ett riktigt gott nytt år och jag hoppas att jag får se så många som möjligt av er på plats i Västerås i mars. Välkomna!